Tjenare, Joakim Kjeverstad här med ett demo där jag ska visa lite grann hur man lägger till användare och grupper i Debian. Och den maskinen vi kommer att arbeta på, det är den Debian-maskin som jag installerade i demot som visar hur man installerar Debian Linux version 8.7. Och det är den som vi kommer att använda i fortsättningen av den här demoserien också. Det var ju en Debian-maskin vi installerade utan något grafiskt gränssnitt, så i de här demorna så kommer jag visa hur man använder Debian via kommandorad. Och i just det här demot då så var ju uppgiften att jag ska visa hur man lägger till användare och hur man skapar grupper och hur man sedan lägger till användare i grupper. Och under tiden kommer jag visa lite hur man verifierar att det man har gjort faktiskt har hänt också. Så det första jag vill visa er det är att det finns två olika sätt att lägga till användare. Ett kommando som heter userAdd och ett som heter addUser. De här beter sig på lite olika sätt. Men det finns ett väldigt bra sätt i Linux, en inbyggd hjälp för att lista ut vad kommandot gör. Och det är så kallade manualsidor eller manual pages. Och för att öppna en sån så använder man kommandot man och det kommandot man vill läsa om. Så om vi börjar då med userAdd så kan vi skriva man userAdd för att se vad det kommandot kan göra. Och då vill jag börja med att tala om att som ni ser under synopsis här så står det userAdd-d. Och det här med -d det är en så kallad växel. Och växlar då, de kan man använda för att få kommandot att fungera på ett specifikt sätt. Så om ni ser längst ner här så står det till exempel, ja, nu tog jag bort det, men om jag går upp lite, -c comment, och då är -c det en växel om man vill lägga till en kommentar. Just userAdd går att använda bara genom att skriva userAdd och sen ett argument som är det användarna man vill lägga till. Och då finns det ett standardbeteende för userAdd. Men vill man att det ska fungera på något annat sätt så måste man då specificera någon växel. Och jag ska visa det lite grann nu. Till att börja med, för att komma undan från den här manualsidan så vi kommer tillbaka till kommandoraden och kan göra saker, så trycker ni på Q. Så om vi testar då att lägga till en användare genom att skriva userAdd och sen så skriver vi testis och sen så trycker vi bara enter, så ser ni att vi skapar en användare. Då kan man se information sen om den här användaren genom att skriva id och sen användarnamnet. Id testis provar jag. Och då ser vi att den användaren vi har skapat, han har fått ett numeriskt värde, ett user id som är 1001. Vi ser även hans användarnamn som är testis. Sen så ser vi att han har ett GID också, ett Group ID, och det som listas här efter det är ju 1001 och testis, och det här är Group ID för användarens primärgrupp. Sen så ser vi bakom efter groups att han är vilka grupper han är medlemmar i, och här kan det finnas en eller flera. Nu finns det ju bara testis, det är en grupp som skapades automatiskt när vi skapar användaren, men han kan även, som vi kommer se senare, vara medlem i ännu fler grupper då. Det som däremot inte hände när vi körde userAdd på det här sättet är att användaren inte fick något lösenord, och han fick inte heller någon hemkatalog, som vi kan se om vi listar innehållet i /home som är standardplatsen där alla hemkataloger hamnar. Då har vi Joakim som jag skapade under installationen förut, men vi har ingen hemkatalog för testis då. Det här kan vi komma förbi genom att vi använder en växel, och det var det jag tänkte visa er. Just när det gäller userAdd så kan jag visa er, om vi går in i manualsidan för userAdd, man userAdd, och sen så lite längre ner. Man tar sig neråt här, antingen med pil neråt eller om man vill hoppa lite mer så kan man använda enter. Men om vi går ner en bit här så ser ni att växeln streck M, det står för att skapa en hemkatalog. Och om man bara använder streck M så kommer det skapas en hemkatalog på standardplatsen för det här systemet. Och det var ju under /home som jag sa då. Så om vi provar igen och tar userAdd och så kallar vi användaren bara för test den här gången. Men sen så slänger vi på en växel, nämligen streck M, och trycker enter. Då kommer det även skapas en hemkatalog, och det kan vi ju verifiera genom att vi listar /home med ls mellanslag /home då. Då ser vi att här finns nu katalogen test. Vi kan även gå in i, vi kan börja med att ta id test för att se att den användaren har skapats, och då ser ni att det har den. Och den har ett UID som är 1002, den har en Group ID som är 1002 också, så att ni ser att med userAdd då, när du skapar en användare på det sättet, så skapas det samtidigt en grupp med samma namn som användarens namn, och det blir då den användarens primärgrupp.
Användarna i Linux, eller i Debian i alla fall, de sparas i en fil som heter etc/passvd, eller filen heter passvd och ligger i katalogen etc. Vi kan använda ett kommando som heter cat för att se innehållet i den filen. Så om vi kör cat etc/passvd så får vi se vilka användare som finns på det här systemet. Så gör det, så vill jag visa er längst ner att vi har en användare där som heter test, och vi ser även att han har en hemkatalog som heter /home/test. Och vi ser ju även att testis har en hemkatalog, men vi noterar ju att när vi använder userad-kommandot utan den här växeln -m så skapades inte den automatiskt. Och det kan ju vara väldigt behagligt, framförallt om man skapar många användare samtidigt, att låta hemkatalogerna skapas automatiskt. Annars skulle man behöva skapa den manuellt sen, och det kan vara lite arbetsamt. Jag vill även visa er där databasen där lösenorden ligger. Den heter, ligger under etc och heter shadows. Om vi tar cat etc shadow så vill jag visa just det här. Att om vi kollar först för användaren Joakim som är den fjärde längst nerifrån, så ser ni att efter användarnamnet så finns, står det $6 och sen så står det dollar och så en massa tecken. Det där är en lösenordshash, och det betyder att användaren har ett lösenord, och då kan den logga in på systemet. Men om vi kollar för både testis och test som jag har lagt in nu med user add, så har de ingen lösenordshash, utan i den kolumnen så står det bara ett utropstecken, och det betyder att de inte har något lösenord. Det kan vi dock lägga till om vi kör kommandot passvd, passwd och så ett användarnamn, till exempel då test. Så får vi en prompt att vi ska skriva in ett lösenord. Så då gör vi väl det, och sen så ska vi skriva in det en gång till. Nu har vi lagt till ett lösenord då för test, och då kan vi gå tillbaka och skriva cat /etc/shadow. Och nu ser ni att nu har testen sån där lösenordshash jag pratade om förut. Så det var kort om user add. Så vill jag visa det andra kommandot också som heter add user, som är lite mer automatiserat. När man använder kommandot add user, så det som faktiskt händer det är att det körs ett skript som frågar dig om ett antal parametrar såsom användarens fullständiga namn och vilket lösenord du vill ha, så att du inte behöver tänka på det. Och sen så gör den user add med de här parametrarna som du har valt under den här skriptet då, när datorn har frågat dig efter de här parametrarna. Självklart har ju även adduser en manpage som du kommer in i genom att skriva man adduser. Och här står just det som jag sa nu. Så vi börjar ändå med att trycka Q för att komma härifrån, och så provar vi att se hur det funkar istället. Så den här gången kör vi bara user add mellanslag test 1, och så trycker vi enter. Nu gjorde jag fel. Det vi skulle ha gjort var add user, så vi får prova en gång till. Så ska vi skriva add user, och då tar vi test 2 istället, för nu har vi redan gjort test 1. Eller ska jag kanske passa på att visa hur man kan ta bort en användare? Det gör vi. Det är helt enkelt user del och så det användarnamnet vi har valt. Så user del test 1, så har vi ingen sån användare längre. Då så, nu ska vi köra add user och test 1. Och då ser ni att till att börja med så läggs användaren till. Det skapas en ny grupp som heter test 1. Användaren test 1 läggs till i gruppen test 1. Och sen så skapas det en hemkatalog som blir då /home/test1. Ni ser även att det står copying files from etc scale. Och etc scale, det kan man säga är en template-struktur för hur hemkataloger ska se ut. Så skulle man av någon anledning vilja att hemkataloger ska innehålla någonting, så kan man lägga det i den mappen. Hur som helst så ser ni även att vi får frågan om vilket lösenord vi ska ha, så då kan vi sätta in det redan här. Och sen så kommer det här med ett antal parametrar som programmet då frågar om vi vill fylla i. Där det första är det fullständiga namnet, testson. Sen så får vi fråga om rumnummer, telefonnummer igen om det är något annat vi vill slänga med. Och sen till sist så ska vi verifiera att det vi har angett är korrekt, och då väljer jag Y. Och så trycker jag enter. Och bara för att visa er nu, om vi kör id test 1, så ser vi att jag har lagt till en användare. Han har ett user id, han har ett group id och groups då. Men det har även skapats en hemkatalog för honom, som vi ser om vi trycker ls/home. Då ser ni att nu har vi inte bara test, utan vi har även test 1. Och sen så ska jag visa att lösenordet skapades också, så vi kör den här cat igen. Eller vi kan göra på ett annat sätt. Det finns ett kommando som heter tail, som visar de sista 10 raderna i en fil. Så denna gången kör vi tail
och så ETC och Shadow. Och så ser ni längst ner att vi har test 1 och som har en lösenordshash nu då redan från början. Och det var det jag kort tänkte gå igenom om att lägga till användare i systemet. Nu är ju nästa del då att för att kunna hantera rättigheter och sånt på ett smidigt sätt så är det bra om man kan gruppera användarna. Och då måste vi ju kunna lägga till grupper. Då har vi ett kommando som heter addGroup. Och manualsidan för det kommer du in genom att skriva man och så addGroup. Och det är ju helt enkelt ett kommando som du använder för att lägga till grupper. Men även använder du addUser och addGroup kan du använda för att kontrollera vilka användare som är med i grupperna. Q för att komma härifrån. Ni får gärna pausa och läsa vidare om ni vill. Men för min egen del så tänker jag börja med att lägga till en grupp. Och det gör jag med kommandot addGroup då. Och så kallar jag denna för testg. Och då ser ni att vi får lite output som talar om att en grupp som heter testg med ett group ID på 1004 har lagts till. Och ska vi ha en grupp så är det ju bra om vi har några användare till den. Så jag tänkte att vi skulle lägga till test 1 i den här gruppen. Och för att lägga till en användare i en grupp så kan vi väl använda kommandot addUser igen. Och så ger vi en användare som första argument och sen vilken grupp vi ska lägga till den här användaren i som andra argument. Så vi kör addUser test 1 och sen testg som är vårt gruppnamn. Och då får vi lite output som talar om att användaren test 1 lades till i gruppen testg. Och det kan vi vidare verifiera genom att köra kommandot id då och använda namnet test 1. Och nu ser ni att under groups där längst bak så har gruppen testg med group id 1004 lagts till. Det finns ett annat sätt vi kan använda också för att lägga till användare i grupper. För det är så här att grupperna de sparas i en databas som finns i filen group som ligger under etc. Och den kan vi faktiskt läsa. Om vi använder nano som är en enkel texteditor så kan vi öppna filen group under etc. Så nano/etc/group. Då kommer vi in i en fil här som är ganska lång och innehåller alla grupper som finns i systemet. Och allra längst ner så ligger de som vi då har lagt till. Så om vi tar testg här så ser vi att här står det testg. Sen så har vi ett kryss och sen så står det vilken identifierare, alltså vilken group ID som tillhör gruppen testg. Och sen längst bak så listas medlemmarna. Och här kan vi helt enkelt bara fylla i vilka medlemmar vi vill ha. Så nu har vi lagt till test 1. Men om jag skriver komma test så innebär det att även användaren test kommer vara med i den här gruppen. Så det gör vi. Det här kan vara ett väldigt smidigt sätt att lägga till flera användare i en grupp samtidigt. Nu vill jag ju validera att det här fungerade och det gör jag genom att jag kör id och sen kör jag test som är användarnamnet för den användaren och då ser ni längst bak att nu är den användaren med i gruppen testg. Det var kort om användare och grupper i Debian 8.7. Vi ses i nästa demo. Ha det gott!